light to come, turn, pray, go to any length, inform, doorman, employee, celeb, target, stock, premier, shoot. Läroböckerna som vi använder i engelskan heter What's Up och det är från Bonniers förlag. De har skapat en egen glosträningshemsida på nätet, nämligen www.glosmastaren.se. Glosmästaren är mitt pedagogiska minne som jag vill berätta om för er. Sidan har en tydlig struktur där man först väljer bok, WhatsApp 9, och sen det aktuella kapitlet man jobbar med. Mellan textrutorna så finns det två pilar. Det är här som man byter språkriktning. Och nu testar vi från engelska till svenska. Stavar man rätt så ser det ut så här. Och blir det fel, ja, då ser det ut så här istället. Eftersom en person med dyslexi ofta stavar orden så som de låter, så blir ju average stavat med i istället för med a. Då får man som lärare stå vid eleven och se stavningen när eleven tryckt på rätta. Så även om datorn säger felstavat så ser jag ju att det här ordet kan min dyslektiska elev hur bra som helst. Vilka fördelar ser eleverna då? Jo, man kan öva så mycket man orkar, vill, hinner och kan. Det är ett bra sätt att nöta in på och det är ett bra sätt att kontrollera att man kan det. Man slipper skriva för hand och det är lätt att veta var man är. Det är skönt att hemsidan inte har någon inloggning och det är lätt att hitta och det är alltid rättstavat. De få nackdelar vi har kommit på är att alla ord inte är med. I det här stycket som vi har visat så finns det 48 ord i ordlistan och det är 33 stycken av dem med här på Glosmästaren. Och när man tar versionen engelska till svenska så kan man oftast många flera ord på svenska för just det exakta ordet än det som står i ordlistan. Så då får man fel även om det är rätt. Men det kan man ju också ha överseende med. Nu vet du vad vi tycker!